Hej, välkommen till VAKURLEIKI.FO och i dag så har jag att göra ett stort video som är om lågorna, eller att de tydliga boðini. Har du hört om det? Så är det lågen höjla. Båda är höjlagt, rättvist och gott. Lågen. De tydliga boðini. Jag har känt det så länge, eller allt mitt liv. Och jag har då det utan att jag står rättfälsna, men jag har känt innehållet i dem. Men i verkligheten så har vi inte givet mig sån fär om det. Och nu så läser jag en bok som heter Idols of the Heart. Efter Elissa Fitzpatrick. Men hon fortäller hur lågen har tryggjar funktioner och det har hotog med sån. För det första så tjänar lågen mer som en lärare. Hon lär mig för verkliga är det. Till lätt nog att sammanbära sig vid andra människor, spekla sig i andra människor och säga okej, bättre än hesum, inte galen korsne. Alla människor kunde spekla sig i omkron och rättvist göra sig själva eller känna att de är bättre än omkron andra. Hvussu bättre än Hitler, hvussu bättre än hesum. Men lågods, de tydliga boðini visar hon för vid verkliga är det. De tydliga boðini är som spelgods, de visar mig för det verkliga är det. Och inte där. Om jag så tog alla de gåudgärna och samlade det samman och säger god hickar, så är det väl som dolkaplagg för honom, till inte värst. Så lågen visar mer att min öjnaste vän är Jesus. Det är i fotlen i ödlon att de tydliga boðini. Bibeln säger att det är i fotlen i öjnon, så är det i fotlen i ödlon. Så lågen visar hon att våra öjnaste vän är Jesus. Så Jesus är min öjnaste vän. För jag skulle vilja säga, är det lågen synd, men jag så. Men jag kände inte synderna utan vi lågene. Jag har inte känt gyndina om lågen inte säger att du måste inte gyrnast. Till han som heldur alla lågna, men snavar i ögonen är vår säker i ödlon. Ödla synda och ta imon fatta stort gods. Dessutom så lär lågen med hur tacksam jag kan vara för det att Jesus har lågna. Så lågen lär mig för Jesus är. Jag tror att Jesus har lågna kan även sätta platser. Jag som bred låna, jag som var fotlen och i ödlen de tog på honom, fick ett tryck allt fyrtjuva. Jag nu Jesus är fullkomna liv. Han gav mig sina rättvisa och tog mina orättvisa och var straffar för henne. Och jag hade att det är fullkomligt oskiljande, ofattande till oransäkande kärlöjde som God hever till mig. Och för mig det är sucha. Det som Jesus gjorde för mig, att han gjorde det som var pura vanligt, som jag inte kunde göra för mig själva eller någon annan. Jag såg det så blev jag så tacksam. Det blev en överflow av tacksamhet till Gud. Och jag får en kärlek till Gud. Så är nu ingen fördömning för dig som i Kristus Jesus är då. Till lov livsens anda hever Kristus Jesus lost med från lov syndarna och dens. Det som loven ikke var ment å gjøre, vid at hun var måttleis av holdnom. Det gjør det jo godt. Da han sendte sånn, lykke synd i holdet og fire synd og dømfelte syndene i holdnom. For at det som loven kravde skulle være fullgjørt og i åkken som ikke lever etter holdnom, men etter andanom. Wow, ha? Så nummer 3 så är loven nu mínir tykkum vinir. De tykkum boðini är mínir tykkum vinir. Men de tykkum velörar. Som är följes vid Jesus så inte är att glädja han i tacksamhet. Jag syns det som han görs för mig och ta överflow av tacksamhet för mig att inte att leva för han. Att tjäna honom och komma att känna han bättre. Och nu är jag frälst så fördömer loven de tykkum boðini med inte långur. Tog min rättvisa kviler och Jesus är inte dömt ut på honom. Så nu är det tydliga boðini, loven, min vinir. Det visar mig hur jag kan glädja Gud i tacksamhet och kärleka. Jesus Kristus som gav sig själva fyri okkon är lösa okkon ur ödlon lovlösa och rensa sig själva okna folk och ge till god verk. Så Gud frälste okkon vid en ändamål. Ändamålet var att vi skulle få kärlek till hans herre. Inte komma känna han bättre och glädja han. Och bästa makten glädjan är att läsa hans ord och switcha kvärt glädjan kan tokna stånden. Och ett uppskott är nämligen att det är tydliga boðini. I 17 Mosebok 20 kan du läsa det tydliga boðini och jag också man läsa det på tryggjar matar. För så ska du huxa om låna som en lärare. Hon säger det här för du verkligen är. Hon är spegel och hon visar det här att du är en syndare.
Søtnefer skal du lese lovene og i takksemme. Hikk etter Jesus og sutt hos han helt hvert øyneste av dem tog boðini. Les deg og minst til at Jesus bjóða ter syna rættvise. Han bjóða seg at teka tyna synd. Tríggjar skal du lese deg tog boðini som tynar vinir. Hugg som der som tynar veløyere. Og det ikke at man skal klare å holde disse boðini. Det ikke lov longer. Hugg som det som en rådgivere, en vin som sier hugg som i det at æra til en feir og til en mauer til æra for god, at lia god. Eller en annan dag du kan hugg om, ok, god, jag som ikke gjørnas, eller være øvensjukker, eller ikke at få noe som jeg ikke oi, herre, jeg som er være nøgter, eller nøgt. Så jeg lærte meg så om at jeg lese det tog boðini om atter. Og nå da jeg leser det tog boðini, så det alltid lærerik, og det alltid okkur som jeg kan teka på sjur, og som jeg kan lære av noe. Så ja, takk for det, og så just atter Vónandi kommande torsdag. Jeg har begynt å takka video på atter, så jeg vånlig kan halda gongt i tog. Så just bye! Hei,